Återigen varmt välkommen till Fantasytuben och vi har ju bara hälften av alla matcher spelade, men jag gör ändå en liten reaktionsvideo här mitt i omgången, så kommer reagera lite på vad som har hänt. Vi har ju spelat fyra matcher. Det är dels Häcken mot Djurgården, där jag tycker att Djurgården gjorde kanske sin bästa halvlek, första halvleken mot Häcken. Det såg ganska bra ut, helt okej i pressspelet, och precis som Värnamo visade förut så är ju Häcken lite sårbara när man pressar dem högt. Då kan det lätt komma upp chanser, men i slutändan så körde de över Djurgården i andra halvlek, och när de väl får ledningen så var det ju inget snack om saken. Häcken är riktigt bra spelare på ledning, så en välförtjänt vinst, och man kan väl säga också att när Traoré inte får några straffar, då får han helt enkelt mindre poäng, och det var det som hände den här omgången. Kikar vi lite på Elfsborg och Halmstad så påminner den lite om den här matchen, för det var ju ett Halmstad som på bortaplan också tog ledningen i första halvleken, men sen blev totalt överkörd av Elfsborg, och 6,67, alltså de förväntades göra nästan 7 mål. En sjukt hög siffra. Så man undrar lite vad Halmstad gjorde i sitt försvar. De hade inte koll på grejen i den här matchen, och till slut gjorde ju Ondrejka, som många av oss hade på känn skulle göra mycket poäng den här omgången, också sina 2 mål där. Man kan väl också säga liksom att han kanske i avgörande lägen så kanske han inte är riktigt så bra som man hoppas att han skulle vara om man ägde honom. Men jag ägde honom inte tyvärr, och hade honom som kapten så fick du ju fina poäng den här omgången. Annars kan man säga Kalmar-matchen där. Kalmar är betydligt bättre hemma, och det blir ju 2-2 till slut där, men Rajovic, han får ju liksom en slumpstud så får ett mål, men han är på rätt plats och fortsätter göra mål. Och han har ju gjort 4 mål, Rajovic, på hemmaplan av sina 5 mål. Så Kalmar och Rajovic är lite bättre på hemmaplan. Kikar vi lite på spelare som byts in och ut just nu, så kan det ju vara lite olika. Det är ju ganska många som drar frikort, och det räknas inte med i prisförändringarna, vad vi tror. Så det kommer vara lite svårt att avgöra hur mycket priserna kommer gå upp och ner i omgången. Men är det så att du sitter och har dragit ditt frikort, så försök att följa med strömmen och haka på de spelarna som köps in mycket, för det kan ju till och med vara så att du tjänar 0,1 miljoner, för om du en spelare går upp 0,2 miljoner, alltså går upp 2 gånger den här perioden fram till söndag som är deadline, så kommer du ju tjäna 0,1 när du säljer, så alltså du får ju halva värdet avrundat till spelarens nackdel, alltså så. Så det, blir det 0,3 så är det fortfarande 0,1, men blir det 0,4 så blir det 0,2. Så det är hälften avrundat till spelarens nackdel. Och om vi börjar här med Modesto som har sålts av 164, så tror jag att det är en hel del frikort som har valt att gå ifrån honom. Och Malmö borta är ju ingen match som skriker varken nollor eller returns. Malmö har sett bra ut både offensivt och defensivt, så det är helt rätt att lätta på Modesto. Men är det så att du inte ska dra ditt frikort eller har dragit ditt frikort, så kan det faktiskt vara värt att vänta fram till Göteborgsmatchen också i åttan, om du har möjlighet att bänka honom i sjuan så att spela honom i åttan. Men drar du ditt frikort så är det helt enkelt så. Det är en spelare du kan lätta, men jag vill också bara säga att han har riktigt bra stats, bland de bästa av alla backar. Och det är helt otroligt hur han inte har fått en assist hittills, med tanke på alla fina passningar han gjort in till Fischer och allt vad de heter i AIK. AIK är extremt svårt att göra mål, men Modesto borde ju åtminstone haft en assist, men det är ett mål och inga assist hittills. En fjärdedel av spelet äger honom, men det kommer fortsätta sjunka. Och i ett frikort, även om det är Degerfors, även om vi får startelverna i nian, så är det absolut värt att lätta på honom och ta in en back som spelar dubbla matcher. För det kommer i de allra flesta fall ge mer poäng. Det är klart att han kan få en superträff och få mål, assist och nolla. Det är inte otroligt med tanke på de här statistiken som han har, och fin på bonus är han också, 2 offensiva bonus och 5 defensiva bonus, så han är ju en bra spelare. Och jag tycker AIK också växlar upp, de borde vunnit den förra matchen med 2-0 och de borde vunnit den här matchen med 1-0 på bortaplan, men ändå är det så att AIK får inte in bollen, så Modesto får ju då inte sina assist heller som han kanske skulle haft. Men ett XG på 1,78 hittills, alltså han borde gjort ungefär 2 mål, han borde gjort en assist, så han borde haft lite mer utifrån den statistiken han har. Så efter frikortet, när det blir lite bättre matcher för AIK, så är det absolut en spelare som vi ska titta på igen. Men för nu kan vi nog säga tack och hej för er som drar frikortet, och en spelare som man absolut kan släppa iväg. En spelare som byts in ganska mycket nu, det är en spelare som inte har dubbel, och helt okej kan det vara att byta in sådana spelare, men inte om du ska spela bussen. Så har du dragit i frikort ska du inte ta in Lindahl. Och det är ju
Jag skulle säga att det är ganska dåligt överlag att ta in Lindahl just i det här läget, oavsett om det är kortsiktigt eller långsiktigt. För är det kortsiktigt så spelar han ju mot Djurgården nu i sjuan, så även om han gjorde en assist så tillhör ju det inte vanligheterna vad han brukar göra. Och han har ju extremt lågt XGI också per 90, så han förväntas ju inte vara involverad så mycket. Så det är ju nollorna och kanske en assist var, ja, var 50 matchen och sånt där. Så det är ganska många som har bytt in honom. Jag förstår inte riktigt varför. Och Djurgården borta skriker ju inte nollor. Han har inte så starkt offensivt hot. Så även om Kalmar är ruggigt starka defensivt så är de det framförallt hemma. Så jag förväntar mig inte med nolla och jag skulle avråda lite för att ta in Lindahl just nu. Även om han råkade göra den sist förra matchen. Det är klart att matchen i åttan är ju fin mot BP, men sen är det ju dubbel och då vill man ju parkera bussen. Då vill man ha fem double game week-spelare. Så både kortsiktigt och långsiktigt skulle jag säga att det är fel val att ta in Lindahl just nu inför Djurgården borta. Kikar vi lite som en annan spelare som lite funderar kring. Vi hade väl honom som kanske den double game week-spelare vi ville ha i Häcken från början. Sen har ju Lund haft så extremt bra statistik. Men så går han och gör två mål och jag förstår att många funderar lite. Kan han vara aktuell för frikortet? Och absolut inte fel att ta in honom. Det är absolut inte fel att dubbla upp om du vill det i Häckens försvar. Men jag vill säga det också att Häcken har visat att de kan släppa in mål och även om de gör ganska mål framåt så är de inte så täta bakåt som man kan förvänta sig. Och nollorna är ganska viktiga och tittar vi på dubbeln här i nian så Malmö är borta och Djurgården borta. Det skriker ju inte nolla någon av dem, utan jag tror att Djurgården kommer, eller Häcken kommer släppa in mål i båda de här två matcherna. Så kanske är det bättre att satsa lite på offensiva alternativ. Många av oss sitter ju på Traoré och Larsen och för mig så känns det fortfarande givet att Lund med tanke på hans betydligt bättre statistik är den bättre spelaren att ha i Double Game Week. Men det behöver inte vara fel att dubbla upp på Häcken om du vill ta en chansning på det. Men för jag föredrar två offensiva alternativ och ett defensivt alternativ i Häcken inför dubben. Mycket med tanke på att jag tror att Häcken kommer göra mål, men jag tror också att de kommer släppa in mål i omgång 9. Så det behöver inte vara fel med Hovland, men som du kan se så borde han gjort 0,7 mål och han har ju inte haft så jättemycket poäng. Han fick nollan och någon bonus i omgång 1. Sen har det varit låga poäng för honom fram till de dubbla målen som han nickade in mot Djurgården. Men det kommer han inte göra ofta. Det hör inte till vanligheterna att han kommer göra två stycken mål, utan även ett mål kommer vara sällsynt för honom även framöver. Kikar vi lite på mittfältet också så är det ju många som lättar på Skrabb och han hade ju riktigt bra poäng och riktigt fina siffror, men de sjunker stadigt nu och jag funderar lite om det beror lite på Hümmets intåg i anfallet, att han får en lite mer tillbakadragen roll, för han fortsätter samla på sig lite defensiv bonus här sista matchen. Men den offensiva bonusen har stannat upp och det har ju också assisten och målen och statistiken för att göra assist och mål för Simon Skrabb. Så 7,4 är ett fint pris, men jag tror också att det är läge att lätta på honom. Och har du frikortet där är ju ingenting att spara på. Han kan mycket väl göra ett intåg framöver. I synnerhet har ju Kalmar riktigt bra statistik på hemmaplan. Välägd. Han samlar på sig hyfsat med bonus. Men som sagt, statistiken börjar tala för att han sjunker långsamt. Och med tanke på att han inte har någon dubbel så är det helt rätt att byta ut honom för en dubbelspelare ja, som du tror på. Kanske Findell eller någon sån där som ligger i hyfsat samma prisklass. En annan spelare som ligger i hyfsat samma prisklass, det är ju Ondrejka. Och är det så att du fortfarande kanske ska dra frikortet i åttan så behöver absolut inte Sirius borta vara fel läge att byta in Ondrejka. Han gjorde ju två mål och jag skulle säga att i de avgörande lägena så har han inte riktigt den där känslan. Man får inte riktigt känslan när man ser honom att han kommer göra mål. Men när han får två stycken helt öppna lägen som han fick i den här matchen i Elfsborg som bara öste över motståndaren Halmstad här i matchen som var nu igår, så i det läget och med tanke på att han är på fasta så är han ett jättebra kortsiktigt byte. Men är det så att du tar med honom i ditt frikort och du drar det redan nu så behöver det inte heller vara fel. Men ha en plan för att göra honom till en double game week-spelare, för jag tror inte att han kommer få två stycken helt öppna lägen mot Norrköping och jag tror inte han kommer prestera bättre än de flesta double game week-spelarna. Men kortsiktigt är han ett jättebra byte. Så vill du behålla honom sjuan eller kanske åttan om du har dragit frikort, det är inget fel, men sen byt ut honom för en double game week-spelare.
Han fick ju ett extremt högt XG här. Han har ju XG, alltså förväntat mål som han ska ha gjort totalt, borde ha gjort 4,8. Men tre av dem lite drygt fick han ju här i förra matchen av sina öppna lägen. Så han hade helt enkelt några hundraprocentiga lägen, nästan får man väl säga. Han är helt okej på bonus, han tar en del fasta och sådär, även om man turas om lite med Larsson och sådär. Men han är ju på hörnorna och ett XGI på 1,67 är riktigt, riktigt bra. Jag tror faktiskt att det är det högsta just nu, så vill du behålla honom som gör det, men det är också en spelare som jag skulle sikta på att lätta när det blir double game week i nian, och i tian är det ju Malmö, så även om det är hemma så är det ju en tuff match för de allra flesta. En annan spelare som fortsätter säljas, det är Alexander Johansson, och det är lite som det ska vara. Schemat har ju vänt för Mjällby och Alexander Johansson har ju precis klarat sig över 60 minuter nu, två matcher i rad. Så han spelar ju inte 90 minuter, och även om han är på straffar så kommer han inte riktigt till så mycket lägen. Och i ärlighetens namn så gjorde han inte det innan heller, utan till exempel inkastet han drog som kom tillbaka till honom själv, det var ju en ganska svag målchans som han förvaltade på bästa sätt får man ju säga. Men ganska svagt, och han har överpresterat sin statistik också som ni kan se. Så med tanke på det och med tanke på att han inte har någon dubbel så är det helt okej att lätta honom för en annan spelare. Men ja, det behöver väl inte vara fel att sitta på honom och spela honom i åttan eller tian också, om du har möjlighet att bänka honom i double game week. För i double game week så försöker vi få in så många dubbelspelare som möjligt. Varför måste man ha det tycker du? Det måste man inte. Men de allra flesta spelare presterar bättre på två matcher än en. Därför känns det ju bättre att ha två matcher än en på så många spelare som det bara går. En spelare som många byter in, det är ju Rajovic, och han hade ju en lite svagare match förra matchen, men en stark match här, och han fortsätter bytas in, och det behöver absolut inte vara fel. Djurgården har ju visat att de inte behöver göra det bra, och när Kalmar tar emot Djurgården här i sjuan så är det ju på, nej, det är ju på bortaplan. Så därför skulle jag egentligen säga att med tanke på att Rajovic gjorde fyra av sina fem mål på hemmaplan. Han har gjort ett mål på bortaplan, det var ju målet mot Häcken på ett ganska lågt XG, alltså förväntade mål på den matchen. Så han har gjort ett mål på bortaplan, så det behöver ju inte vara fel. Han är ju stor, han är stark, hyfsat rörlig och helt enkelt i målformen. Jag skulle inte ta in honom inför Djurgården, och jag skulle inte prioritera det bytet. Inte ens om jag hade frikort i åttan, för att helt enkelt, Djurgården borta känns ju inte som en riktigt het match. Och jag tyckte ändå Djurgården såg helt okej, så de var ju absolut inte lika bra som Häcken, men ett fall framåt för Djurgården skulle jag ändå säga, och därför skulle jag undvika att ta in Rajovic inför den här omgången med tanke på att de har sämre statistik borta och ganska låga XG-siffror vad det har varit hittills i alla fall. Men det kan ju vända. Tydligen kan vissa lag göra fyra mål mot Djurgården, så varför skulle inte Kalmar kunna göra två? Men jag skulle i alla fall tänka så att Djurgården är ingen dålig defensiv. Jag tyckte de såg helt okej ut så länge de hade ledningen, så länge det var oavgjort. Sen rann det iväg ordentligt när Häcken fick ligga på försvar och kontra. Så vi får se. Men jag hade nog inte bytt in Rajovic i alla fall inför den här omgången. Så det var allt för idag. Dra gärna en like, prenumerera jättegärna på kanalen. Jag har hört att det är några av er som tipsar era vänner, arbetskollegor och så här om kanalen. Supertack! Det vore grymt kul att kunna växa, och jag hoppas att innan sommaruppehållet så ska vi vara uppe i 1000 prenumeranter. Så vi har lite drygt 125. Så tipsa gärna andra, så det är superuppskattat. Det tar ju en liten stund att göra videorna, så om du bara vill ta en stund, du bara gå in, logga in på YouTube, dra en like, prenumerera, haka på ligan. Missa inte att deadline nu är på söndag, så lite annorlunda tid än 14:55 på en söndag den 7/5. Men oavsett vad du gör, oavsett hur det går, så kom ihåg att fan är inte meningen med livet.